ville du berätta om det du berättade? När man har sumpat massa pengar på börsen genom att ha dålig timing och få panik och drabbas av ångest, då kändes det faktiskt till och med skönt att skriva om det på ett ställe som jag visste att jag skulle ha bra läsare, skulle ta emot det bra. Och men framförallt roligt att skriva någonting som många tror jag upplevde. Jag kanske upplevde det i monumental format. Det gick ju väldigt fort. Som jag beskriver i texten så gjorde jag ett felval under loppet av 5 minuter som man lätt kan få när man ser hur allting bara faller och faller och faller. Och då sålde jag. Vilket var helt åt helvete. Så jag förlorade mina sista pengar. Inte riktigt sista mina pengar. Men så, det hade kunnat bli om det fortsatte falla ner. Så därför var jag tvungen att sälja. Och där var jag nere på någon form av scratch-nivå. Och det här var, det var jobbigt och skrämmande och ångestfyllt att berätta om det. Men jag kände, om jag någonting skäms för mina tråkiga, dåliga affärer ensam, så var någon form av terapi också. Och de av responsen så är ju många, och det fortsätter ju bara neråt, och det är små, mindre tragedier utspelas ju hela tiden. Då kändes det relevant och en tids